Vad är det för dag idag? Vad är det för dag idag? Det är torsdag idag. Det är torsdag idag. Vad är det för dag imorgon? Vad är det för dag imorgon? Det är fredag imorgon. Det är fredag imorgon. Vad var det för dag igår? Vad var det för dag igår? Det var onsdag igår. Det var onsdag igår. Vad är det för månad nu? Vad är det för månad nu? Det är mars nu. Det är mars nu. Vad är det för årstid nu? Vad är det för årstid nu? Det är vår nu. Det är vår nu.